Jag tycker att det är ganska svårt att njuta av vågskvalp och det fantastiska havet. Jag tänker nästan alltid på Medelhavet när jag är nära vatten. I Alexandria träffade jag en mamma som hade förlorat 3 av sina 4 döttrar. De drunknade i Medelhavet. Och en liten flicka som överlevde enbart för att hon klamrade sig fast vid sin pappas döda kropp tills hon kom i land. Migration är en av vår tids största frågor. Det finns 250 miljoner migranter i världen idag. Av dem är 60 miljoner människor på flykt. Och det här är inte frågor som kommer att upphöra att vara viktiga, påverka inrikespolitik och utrikespolitik, och antalet migranter kommer inte att sjunka. Thank you.